Ja, då står jag här med äntligen Gateway i min hand. Plaids Gateway. Då ska vi se vad det finns i förpackningen. Snyggt paketerat. En liten och smidig gateway. Med något fäste på baksidan. Även ett väggfäste. Gissar att det sätts på väggen på ett smidigt sätt. Och sen så vrider man dit den. Ja, den har också USB-C laddning. Och nätverkskabel. Så nästa i förpackningen. Snyggt, prydligt ipackat. En USB-C laddadapter. På 1 ampere. Det har inte mycket ström. Ska vi ta den. Så tar vi upp de här också. Jag stoppar i nätverkskabel gateway. USB-C-laddare. Säkert att välja vilket håll man ska ha den på. Snyggt, prydligt. Då har vi kommit in i mitt lilla serverrum. Stoppar i strömmen till gatewayn. Det är grönt. Stoppar i nätverkskabel. Det är grönt. Jag vet inte om man behöver göra någonting med knappen. Men vi lägger den där så länge. Ska vi gå ut och titta i appen vad som händer. Då ska vi se vad vi har. Jag gissar att det är lägger till enhet. Söker efter enhet. Titta, där dyker gatewayn upp. Så smidigt. Anslut. Klicka för att ställa in. Mediacentral har den som föreslår där. Det, eller som förslag. Det skriver vi. Mediacentral. Och där har vi den. Starta installation. Sparar till molnet. Skickar krypteringsnycklar. Registrera gateway. Aktivera fjärrstyrning. Aktivera. Tryck på knappen för att bekräfta åtkomst. Jag går och gör det. Du kan stanna. Jaha, då är vi tydligen anslutna. Ska vi se om hur bra det funkar. Då gör vi så här att vi stänger Plaid. Stänger allting. Barnens appar och YouTube och herregud vad grejer de har installerat på paddan. Så, startar vi Plaid igen. Lite långsamt tycker jag ändå att det var. 3 sekunder ungefär gissar jag. Och så tar vi en 3-hall. Den uppdaterar inte hallens position. Hallen är faktiskt på nu. Det var märkligt. Okej. Vi stänger den. Så stänger vi appen. Prova igen. 1, 2, 3. Där har vi den. Den är avstängd. Vi provar igen. Så. Och så stänger vi appen igen.
Prova igen. En, två. Och där uppdateras den i alla fall. Ja, men vad bra. Det verkar faktiskt som att det fungerar. Kan man se någonting om gatewayn? Finns det några inställningar i gatewayn? Fjärrstyrning. Aktiverad. Du kan styra ditt hem på distans. Du kan ge andra denna möjligheten via menyn. Hantera användare. Ja, just det. Kan fjärrstyra. Så. Kanon. Då har vi både jag och min fru som kan styra allting på håll. Och vi tar... Känns som att det fungerar väldigt bra. Oerhört enkelt. Ja, det var gatewayn.